Och där har vi då damer 200 meter i väg och en utmärkt start på Jasmin Kovla, Helsingfors IFK på den yttersta banan. Det är Jasmin Kovla som kommer in i täten här till upploppet, men Jonna Julin, Liam Nykalevinen, kommer också mycket bra. Då kommer också Hanna Vitti i Polen. Men det är Jasmin Kovla som tar hem spelet. Jasmin Kovla vinner före Jonna Julin och Hanna Vitti. Anna Gustafsson också in i starttävlingen.